Är det så att Karin Larsson här, hon håller på och... tränar sig inför Lundaspelen. Och det är i mormors källare. Nu kommer hon igång här, ja! Och vad är det som ska hända på Lundaspelen, Karin? Inga! Och ha roligt! Vad ska vi ha? Roligt! Vad ska vi ha? Roligt!